Efter närmare 27 år har familjen äntligen fått svar på vad som hände den då 11-årige sonen Jacob Wetterling som kidnappades 1989 vid en väg nära sitt hem i Minnesota. Under lördagen kom beskedet att Jacobs kvarlevor återfunnits på ett fält, det rapporterar ABC News. Mamma Patty Wetterling skriver i en kommentar att familjens hjärtan är förkrossade. Det var den 22 oktober 1989 som en maskerad och beväpnad man angrep Jacob när han var ute och cyklade tillsammans med sin bror och en kompis i närheten av där de bodde i St. Joseph, nordväst om Minneapolis i USA. Gärningsmannen uppmanade de andra två pojkarna att springa från platsen samtidigt som han höll fast Jacob. Trots att det varit omfattande sökinsatser efter Jacob har han varit försvunnen sedan dess. För en vecka sedan uppmärksammade en person ett fält i centrala Minnesota och under lördagen bekräftades att det var Jacobs kvarlever som hittats nedgrävda tillsammans med andra fynd som kan utgöra ny bevisning i mordutredningen. Ingen person har ännu kunnat gripas för dådet. Jacobs mamma slutade aldrig att hoppas på att hennes son skulle återvända i livet och startade tillsammans med sin make Jacob Wetterling Resource Center i syfte att förhindra sexuellt utnyttjande av barn. Efter beskedet att Jacobs kvarlever hittats skriver hon på Twitter och tackar för all kärlek och stöd som familjen fått under tiden som Jacob varit försvunnen.